Morgon, som ni ser så är jag hemma igen. Vi kickstartade nämligen den här dagen på ett frukostevent hos Lindex. Det var supertrevligt. Vi fick lite frukost från Espresso House, det var en tävling, det var lite erbjudanden. Ja, supertrevligt. Och sen så kom tre av mina kompisar med deras barn dit, så vi minglade runt lite tillsammans. Det blev dock inget köp för mig, men det var jättetrevligt att bara umgås. Det händer lite roliga saker kommande dagarna, så jag tänkte att ni får följa med på det. Bland annat så firar Oscar år och vi ska lite Halloween-firande imorgon. Så jag tänkte att jag kan filma det helt enkelt. Men som ni ser så har jag tagit fram min bakmaskin. Jag har fått i uppgift att baka bröd formade till pumpor. Så det ska vi börja med innan vi gör något annat. Har degen jäst i 40 minuter. Den ser fin ut. Så är det dags att göra de här pumporna. Så jag har hunnit sätta igång en disk och städat lite. Men i alla fall, för att göra de här pumporna så behöver man sån här steksnöre. För att den ska klara av att vara i ugnen utan att brinna upp helt enkelt. Vi tar fram en sån. Vi behöver en sax också. Så. Jag antar att det bara är att ta lite deg, göra dem till med bollar så här, sen ta snöre runt. Som sagt, jag har ingen aning om hur det här ska gå. Det är spännande. Det var mer pillrigt än jag trodde, men kanske så här. Okej, ja. Vad snyggt! Ja, kanske inte riktigt så här då. Vi testar. Vi får se om vi får till nästa bättre. Ja, men den här blev ju ändå mycket bättre måste jag säga. Nu börjar det likna någonting. Men vi kan höras när jag har gjort ett gäng. Så här ser de ut än så länge. Jag tycker att jag fick till dem helt okej. Vissa är lite tokiga, men jag tänker att pumpor är inte helt perfekta. Jag valde även att göra några släta frallor också, som Oscar kan få imorgon när vi uppvaktar honom med frukost på sängen. Här har vi en som precis vaknade från sin nap. Så skönt att jag hann fixa klart med bröden innan han vaknade, i och med att det var lite pilligt. Och jag älskar för övrigt hans lilla set. Det är från H&M för er som undrar. Vill du också säga hej till vloggen? Hej vloggen! Hej hej! Dada. Jag håller även på att laga lite lunch åt Nils. Det blir vägg och färssås med majs och ärtor och fullkornsspagetti. Jag tror att någon var superhungrig. Vi fick ju sådana där klämmisar på eventet. Så han fick äta en sån runt 8:30, annars brukar han äta mellis runt 9. Så jag förstår att han är hungrig eftersom han åt lite tidigare mellis. Jag insåg då att jag glömde sätta igång ugnen, så himla dumt, men nu är den i alla fall igång så kan vi sätta in bröden sen. Till sak jag insett är att vi knappt har några frukostgrejer hemma och jag tänker att jag vill uppvakta Oscar med frukost på sängen imorgon. Så mamma kommer hämta upp oss om en liten stund så åker vi och handlar lite. Jag tog av honom tröjan för jag tänkte att det skulle kladda mindre. Ja, jag tänkte ju då inte på byxorna. Aja. Jag tog precis ut fumbabröden och wow vad fina de blev. De är ju lite deformerade men som sagt, pumpor är ju inte helt perfekta. Och så tänker jag att man kan sätta som någon kvist här sen. Jag har helt glömt bort att visa nya soffan men så här blev den. Vi är jättenöjda. Som sagt, Kivik från Ikea. Det blev mycket mer sittplats och jättemysigt att kunna ligga raklång där i schäslongen. Och även en ny taklampa från Mio som ger ett jättemysigt ljus. Speciellt på kvällen. Det är lite otäckt när det blir så här tyst och vet man att han är i farten med någonting. Nils, aj aj! Jag var ju då tvungen att göra en insats. Skulle du hoppa ner i toan?
Ja, det är så prisig. Mamma har hämtat upp oss nu. Och återigen, som jag har sagt förr, det är så smidigt att man kan bälta fast den här så här. Men det kommer inte gå så mycket längre till. Så vi får passa på nu medan det går. Du snackar. Vi kom precis hemifrån Maxi och så var jag in på Lidl en snabbis. Nils sover nu. Han var helt slut så han fick äta en liten macka med leverpastej innan han slocknade. Men jag tänkte att jag kan visa lite vad jag hittade. Dels så har jag köpt salta pinnar och vit choklad och marabou havssalt. Och jag tänkte gärna kul av det här inför snacksen imorgon på Halloween-middagen. Ja. Kaffefilter, inte så jättekul. Tydligen så finns det olika storlekar och jag råkade köpa de här små förra gången. Så nu hoppas jag att det är rätt. Köpte även paprikor. Väldigt halloweeniga. Köpte jag Oscars favoritbulle som man ska få imorgon på frukosten. Och lite smör och lite sånt. Men till det roligaste. Jag var inne på Lidl för att kika efter lite Halloween-grejer. Och tyvärr så var ju mycket av det slutsålt eftersom Halloween var i tisdags. Men jag lyckades få tag på två grejer. Ena är såna här. Det är som jordnötter med smak av chili, wasabi och barbecue. De ser supergoda ut. Och sen köpte jag sån här Halloween-pasta. Det är alltså spindelnät, spindlar, spöken, sjunkor, ja, alla möjliga former. Så det här kommer Nils och Sam älska, tror jag. Det har blivit dags att slå in Oscars paket. Och har du sett? Jag har lite sån här partylåda här med allt möjligt. Tårtljus, ballonger, stickers. Ja, om man ska ha en tacofest. Man bara ja, vad bra. Här är slutresultatet. Jag älskar det här pappret. Jag och Nils ska ge oss ut i regnrusket nu. Jag ska nämligen hämta ut lite paket. I ett av paketen så finns det en svart body som han ska ha under sin Halloween-kostym imorgon. Så det känns viktigt att hämta den ikväll så att jag hinner tvätta den och så att den hinner torka. Men det kommer inte hända så mycket mer ikväll så jag tänker att vi ses imorgon. God morgon får vi säga. Klockan är 6:20 och Nils har precis ätit frukost. Så nu myser vi oss bara. Oscar fyller år idag. Men jag tänker att han ska få lite mer sovmorgon innan vi går in och sjunger. Jag dödde. Pappa fyller år idag. Jag måste bara visa vad jag pysslade ihop igår på fönstren. Jag använde mig av utspädd yoghurt och målade lite. Så här har vi spindelnät. Och här har jag gjort ett spöke. Titta vad fint det är med träden som lyser igenom. Ja, må han leva.
Nu tänkte jag fixa som spindelnät för salta pinnar och marabou. Så här blev de. Det blev ändå bra, men jag har lite svårt att tänka mig att de ska hålla ihop sen när man ska ta upp dem. Jag har gjort lite mumier med hjälp av bananpengar, vit choklad och vanlig choklad. Och så ska jag göra spöken här. Men jag hinner inte göra så mycket mer nu för att vi ska gå till öppna förskolan. Vi har tagit oss till öppna förskolan. Nils leker för full. Vem är det? Är det Babba? Babba. Så här blev de. Hur söta. Jag skulle egentligen vilja haft en pumpa, men det var så himla dyrt. Så en alternativ lösning, och då har jag köpt såna här små clementiner som jag tänkte rita på, och även två apelsiner. Jag tror att det kan bli effektfullt ändå. Här. Ja, det här får duga för dagens dukning. Hej Robin! Hej! Välkommen! Hej! Alltså, örat utanför! Nej. Titta vad Hanna har bakat! Spindelkakor! Så himla fina! No, stängt! Vägra! Här har vi självaste Harry Potter. Så här är min outfit. Den här var väldigt stor dock, men aj. Jag tänkte visa vad Nils ska vara. Han ska vara en pumpa, så jag köpte en sån här från H&M. Och även en dräkt. Alltså, när jag var inne i butiken och testade den här hatten på, då brast jag ut i skratt, för att det var verkligen det sötaste jag sett. Alltså, hans huvud var så litet och den där bara puff. Men ni kommer få se sen. Han sover just nu. Hej Nils! Är ni vaken Nils? Jag tror jag blev lite chockad över hur vi ser ut. Ja. Ah, vem var det? Hej Nils! Var det pappa och faster? Det här är den sötaste pumpan jag sett. Ska vi ta upp den där lite? Här har vi Hanna. Vad är du för något? Howdy howdy! Och Rio. Rio vill också vara med. Och min häst. Ja. Och Robin. Peace. Hippie. Ja, supersnyggt. Och jag är Harry Potter. Leviosa. Sam är ett skelett. Hej, är du det gladaste skelettet i stan? Ja. Dinner is served. Vi har lite pumpabröd, någon form av quesadillas, fyllda paprikor, dödskalle och champinjoner, fingrar.